Hej, det här är min pappa. Han ska göra pannkakor till middag. Men jag är jättehungrig och det tar så lång tid. Och jag heter Maja och jag är 8 år. Jag var tvungen att ta en banan och lite mjölk, för jag orkade inte vänta på pappa. Oj då, min mjölk! Jag spillde. Jag torkar upp det med lite hushållspapper. Det här gamla pappret slänger jag i den bruna påsen. Bananen tog mitt slut. Så bananskalet slänger jag också i den bruna. Nej pappa! Har du inte lärt dig att matrester och sånt ska slängas i den bruna påsen? Du har väl sett att vi har 2 olika soptunnor. En brun och en grön. När den bruna soptunnan är full så kommer en bil och hämtar våra matrester och kör det till ett speciellt ställe. Där tömmer bilen ut alltihop i en stor hög. Det blandas och skakas. Och sen förvandlas det till en stor geggig slurry som är typ alltså magiskt bra. Den här slurryn som det blir, den kan användas till något som kallas biogas. Biogasen kan man använda till bilar istället för bensin. Och är man bonde så använder man slurryn till åkrarna för att de ska växa mycket bättre. Visst är det häftigt att det kan bli så av gamla äggskal? Eller hur pappa? Ja, så där ska det se ut. Ska den här till den bruna påsen? Ja, det ska den. Ska denna till den bruna påsen? Ja, det ska den. Ska den här till den bruna påsen? Nej, absolut inte. Ska denna till den bruna påsen? Ja, det ska den. Ska den här till den bruna påsen? Nej, absolut inte. Ska den här till den bruna påsen? Ja, det ska den. Ska den här till den bruna påsen? Nej, absolut inte. Ska den här till den bruna påsen? Ja, det ska den. Bruna påsen! Matrester! Bruna påsen! Äggskal! Bruna påsen! Gammal korv! Bruna påsen! Bruna påsen! Bruna påsen! Nu vet ni precis vad som ska vara i den bruna påsen. Bli en sorteringshjälte du också.